Programmet presenteras av Sledstore, Billetex, Bolt On Ride Hard. Ja, hej och välkomna till ett lite kortare och ett annorlunda program vad det gäller Snorade TV. Just nu har vi jättemycket att göra. Vi har ju Snorade Hillcross. Nu är helgen 14 april. Kommer 120 stycken startande till våran fantastiska backtävling. Och jättemycket publik. Det är en stor sol, ja, SMHI och de, ja, förutspått, de brukar ju aldrig ha fel. Jag har varit i 2 dagar och plogat parkeringar. Har varit ett stort problem för oss förutom. Men nu finns det parkering åt alla, förhoppningsvis. Det här programmet idag kommer handla lite om moderna medier. Och vi har besökt en kille, my name is Johan heter han på Instagram. Så vi träffade honom på Arlanda här för någon dag sedan. En upptagen man som precis var hemkommen från Kanada. Han har varit och åkt lite skoter där. Vi klipper väl över till det till Johan då. Jaha, ja. Nu sitter vi här på Arlanda. Yes. Med Johan Forsberg, mer känd som. Du får ju presentera dig lite, va? Ja, jag heter ju då My Name is Johan på Instagram. Även kallad då Johan Forsberg, som man är döpt till. Och vi ska prata idag om lite sociala medier överlag. Sådär liksom lite vad det är, vad man gör helt enkelt för att bli så framgångsrik som du är. Hur många följare har du på Instagram? 27 000 ungefär. Helt galet. Alltså, ja. Ja. Har du varit ute tidigt? Hur kunde du ha fått så många? Ja, men det skulle väl kanske kunna säga att det är väl en av anledningarna. Man var ju bland de första kanske som började synas lite grann. Ja, vi har ganska många på Facebook och av den anledningen att vi var ute väldigt tidigt. Ja, precis. Jag kan tänka mig att idag om man startar ett Facebook-konto ska försöka. Det ska mycket till innan det kommer upp i många. Så. Ja, men jag har 1000 frågor. Jaha. Inte bara vad gäller Instagram, för jag har inte själv Instagram. Det är bara ungdomar som har det här. Nej, i alla fall tvärtom. Jag hörde att det var bara gamla gubbar som hade Facebook och det kan kanske stämma. Instagram, lite kort liksom, alla har ju inte det. Så vad är det som skiljer Instagram mot Facebook? Ja, det största är väl att då du postar någonting så är det ju verkligen i bildformat. Alltså det är ju bild eller film. Du kan ju som inte egentligen bara lägga en text som du gör på typ Facebook till exempel. Okay. Och det är väl det kanske man börjar intresseras av alltså, när man startar det. För det blev mer och mer på Facebook innan man skiftade att du la en bild och skrev det man tänkte, gjorde, kände. Finns det begränsningar om du lägger upp en film till exempel? Då är det antal sekunder? Ja, precis. Då är 1 minut har de på Instagram. Okej. Okay. Ja. Och då går alltså folk in där, kika på det du har lagt ut och sen så hur kan man då skriva någon mening under det på något sätt? Precis. Bara, bara vad man gillar det du har gjort. Ja. Ja, vi ska prata mer om detta, men du är en jävel på kaskoter och jätteduktig på visare. Vad jobbar du med? Vi har ett familjeföretag, så jag är svetsare i grund. Vad svetsar ni för något? Allt. Allt mellan himmel och jord. Ja, precis. Du sa lite tidigare att då hade du lite mer tid. Nej, lite lugnare på vintern då? Ja, men det är ju därför man har börjat med vinterintressen. Ja. För att man har ju i regel alltid varit ledig på vintern. Ja. Då är det som är lugnare på jobbet. Mm. Så hur många åkdagar har du på ett år? Ja, det beror lite på säsong, men alltid dryga 100 i alla fall. Så. Och så åker du mest hemifrån? Du var från Kalix. Ja, precis. Åker du mycket hemifrån eller? Egentligen inte. Jag tycker vi åker ganska mycket bil. Och ja, men nu då vintern har varit som den har varit så har ju kusten fått bra. Så nu har det blivit lite mer hemma i år. Ja. Men det blir ganska många mil med bil också. Ja, absolut. Och du hade en sprinter eller vad har du för någon? Ja, vi åker mycket krafter. Krafter, ja. Yes. Så då ser det ut. Har du någon kompis som du åker med? Ja, precis. Eller vi är ju några stycken som åker från Kalix så det skiftar väl runt. Man är ju en av dem som åker mest. Så. Ja. Den som har tid att hänga på. Jaha. Ja. Men då har du någon mer, för jag har ju sett några av de bilder som lägger upp. Eller de mesta, det är ju inga amatörbilder du drar iväg med någon iPhone, så utan det känns som att allt är väl genomtänkt och riktigt schyssta bilder i princip. Uteslutande nästan. Det är grymt alltså. Har du någon fotograf? Ja, nej, men jag har ju många kompisar som är
bra amatörfotografer om man säger så. Ja. Men sen jobbar man ju ändå med sådana som kan hantera kameran på riktigt. Ja. Kanske inte har betalt för det, men de är på den nivån att de skulle kunna ta det egentligen. Mm. Ja, jag kan förstå det. Vad tänkte jag säga, som jag sa tidigare här, jag har en liten god vän som heter Alfred Ansberg. Han ställde en fråga till mig så här. Jag vill bli sponsrad, sa han. Ja. Hur gör man? Så här, ja, och jag ser du är sponsrad bland annat av FXR. Och det är på grund av att du har så många följare och lite att då är man ju en lokalkändis i den här branschen och är bra att vara ambassadör och lite olika saker. Så där. Mm. Men jag har ju förstått att man ska synas. Det är alltså svaret på det här. Hur blir man sponsrad då? Om du bara kan dra lite grundläggande hur du tänker i dina poster och liksom hur ofta och vad ska det innehålla och... Det verkar vara väldigt genomtänkt i alla fall. Eller är det bara att det blir som det blir? Eller? Ja, men det är väl kanske en mix egentligen. Men man har ju alltid en tanke bakom. Man försöker ju visa produkter. Mm. Men ändå ha kanske sin egen nisch på det hela. Typ att det ändå är en åkbild. Det är inte typ en reklambild. Nej, utan precis. Så det är väl som en blandning egentligen. Ja. Har du någon så här... Hur många... gånger per vecka eller per dygn eller någonting, brukar du lägga ut någonting? Ja, men jag lägger ut en om dagen ungefär, ska man försöka säga. Året runt, eller? Ja. Det är ganska svårt egentligen. Det låter ju, om det bara är en om dagen, man tycker jävlar, det var inte mycket. Men det är, ska det vara någonting vettigt och inte upprepas och bli tråkigt och allting sånt där? Så. Nej, men det blir väl så. Man har ju väl lite press på sig och ibland åka ut och göra någonting som man kanske inte alltid har tid med eller har lust med. Men, nej, men man måste försöka få en bild eller få ett filmklipp till. Ja. Är det någonting som du lägger ut som du känner får mer uppmärksamhet än andra saker? Vad gillar folk? Det är ganska roligt att du frågar det. För grejerna som man själv är nöjd med. Ja. Om man kör ett stort hopp eller gör något sådär som man känner bara wow, det där var häftigt. Mm. Det får inte samma feedback. Nej. För jag tror att folk inte kan relatera till det. Nej, så egentligen är det typ de här... casual, en schysst parkering med världens by eller bara stå och hänga. Jag tror för verkligheten har blivit liksom, lite uppfuckad. Liksom. När man alla, ja, nu ska man minst göra en dubbel bakom och spela trumpet med röven eller liknande. Ja, men typ. Just det, det var en vanlig dubbel bakåt volk. Och så förstår de inte liksom när Daniel Bodin gjorde den till exempel. Ja, att det precis. Är med livet som insats. Mm. Och liksom att det är... Det är inte många i världen överhuvudtaget som klarar det. Nej. Överhuvudtaget. Men jag förstår innebörden. Folk tycker det är lite blasé. Mm. Alla de här stora hoppen, man har sett det förut på film. Det är väl när man ser dem i verkligheten som man kan tycka att det är ganska fantastiskt. Då. Men så fort man ser dem på film då, eller modern media överhuvudtaget så då blir det... Ja. Mm. Jag förstår vad du menar och jag kan också... Men jag tror du måste ändå få... folk att kunna relatera till det och tänka att fan det där hade kunnat vara jag alltså. Den där schyssta pudersvängen eller ja, men precis, ja. Där i solen uppe på fjället, där hade jag kunnat vara. Ja. Inte typ bara upp och ner, ut och in och bak och fram. Nej, men för det kan inte så många som tänka bara att wow, det där ska jag kunna göra. Har du gjort någon bakåtvolt? Det har väl alltid varit en liten sån här drömgrej. Ja. Men ju fler som har gjort det så... Ju mindre känner man att man... Ja. Om jag skulle göra det så skulle man göra det för sig själv. Inte för grejen att... Wow, nu kommer jag få mycket... Nej. Mycket... Vad ska jag säga? Att folk bara... Han gjorde det där. Ja. Det, kan ju vara det var det ju så i början. Ja. Då folk började göra det. Ja, då var det ju verkligen... Bara, först i Sverige... Och nu Ella Snell som gjorde det första tjej. Ja. Det är ju då stort. Jajamensan. Ja, det är det verkligen. Men... För man glömmer ju också bort att en vanlig bakåtvolt, det är ju också med livet som insats. Ja, absolut. Alltså, hon är helt fantastisk som har gjort den. Jag vet inte vad som skulle kunna få mig att prova överhuvudtaget. Nej, precis. Det finns ju ingen drivkraft. Nu är jag nästan 50 år. Liksom, men även om det skulle varit för 20 år sedan, det finns ju ingen drivkraft. Liksom. Det är... Nej, men det är väl lite... För mycket risk och för lite reward, så att säga. Ja, alltså det, verkligen. Ja. Jag tycker så i alla fall. Ja, men det är helt klart. Jag vill hellre ha 100-120 dagar på skoten.
ja. Än att göra något galet och det går fel. Och 120 grader på akuten. Ja, exakt. Ja, men precis. Om man nu får välja. Ja, men eller hur? Ja, jag kan hålla med om det. Annars, du som kör så mycket skoter, är skador och sånt där, klarar du dig från det? Ja, men det tycker jag väl ändå. Lösnöåkningen är väl ganska snäll mot kroppen. Ja, men eller hur? Visst är det. Det är därför jag tror att många har hittat dit. Mm. Det finns stor chans, eller risk för en del då, att vara på jobbet på måndag. Ja, men precis. Istället för att man ligger i någon sjukhussäng eller någonting sånt där. Det är mycket action och mycket gemenskap och mycket roliga saker. Så här. Men liten risk i alla fall. Ja, men precis. Ja. Men jag tror det är typ, alltså det tilltalar ju. Det är naturen och det är känslan. Det är som att hänga med polarna fast alla kan komma med mer eller mindre. Ja, men helt klart. Och så får man då, när man väl är där ute, så får man ju bestämma vilken nivå man ska lägga sig på och hur man ska köra. Mm. Jag tänkte, hur många utav de som följer dig är från Sverige eller i alla fall från... Skriver du på engelska eller på svenska? Ja, det började göra ganska tidigt faktiskt för att kunna bli lite... Och det är en utav anledningarna kanske att ha så många... Ja, men det tror jag. Fast nu har ju egentligen Instagram en sån här translate-knapp. Ja. Så egentligen behöver du inte... Det kanske är bättre att bli förstådd på svenska som man... kan hantera och en amerikan kan trycka på översätt och förstå vad du menar. Har du någon ungefär någon siffra hur många från utlandet som följer dig? Ja, men Sverige är egentligen ganska litet, det är lite konstigt. 50% av mina följare är från USA eller Kanada. Ja, okej. Okay. Så det är mer än man tror. Ja, men visst. Det är ju enormt. Det är ju ett enormt land och många som kör skoter där borta. Så. Mm. Ja, men det var roligt att du har... Därifrån. Är det några andra europeiska länder som följer det? Det finns ju skoteråkare i Italien och lite sådär, men det kanske inte är så många därifrån. Nej, precis. Nej, men procentuellt är det, alltså Skandinavien är ganska lite. Mm. Jag tror jag har typ 5-6% från Finland, 10% från Norge. Ja. Så. Okay. De stora är ju USA och Kanada. Mm. Ja. Men det är ju där allt händer. Det är ju så. Mer eller mindre. Ni har ju precis varit i... vi sitter ju på Arlanda nu och du har ju precis varit i Revelstoke. Yes. Ja, och bott på det här Glacier House. Det är för övrigt en annonsör här, så gå in där och kika. Mm-hmm. Tycker jag. Det finns väl... gå in och titta i tidningen där sena annonsen och så klickar ni in där. Det är väldigt trevligt ställe att bo på. Va? Ja, men perfekt. Det var ju typ åka direkt från parkeringen mer eller mindre. Ja. Istället för att hålla på och transportera med bil och sånt. Så det var... Ja. Det var grymt. Min fru var där och åkte skoter för drygt 6 veckor sedan. Då var det faktiskt, det var enormt mycket snö där också. Det lär väl vara fortfarande då. Även om det börjar bli vår där också kanske. Ja, vi hann nästan med typ 2 säsonger kände man. Första dagarna kallsnö. Ja. Nu på slutet lite mer vårhållet. Ja, okej. Okay. Ja. Och hur funkar det då när du är där? Är det bra uppkoppling och sånt där just för dina, när du lägger upp lite mer saker? Ja, men det tycker jag väl. Mm. Man får ju anpassa sig. Man har ju lite klockslag då hela världen är vaken, höll jag på att säga. Ja, just det. Men du, man får försöka. Du vet när och var och hur du ska lägga ut saker. Eller lägger du ut det oavsett tid på dygnet och sådär? Nej, jag försöker väl ändå. Man vill ju få så mycket feedback och hits som möjligt. Så att man försöker att vara ganska punktlig på när. Ja. När man lägger ut. För jag tror det är en av hemligheterna. Det märker vi på när vi lägger ut de här filmerna, den du tittar på just nu. Då märkte vi det att är vi kontinuerligt och lägger ut varje fredag. Mm. Oavsett vad vi har för någonting. Om det är någonting som vi tycker är bra eller någonting som är mindre bra. Om det är mycket eller lite. Om vi ser till att vi är kontinuerligt och gör det hela tiden. Mm. Ja, men som du säger då, varje fredag. Då väntar sig folk att det ska komma någonting på fredag klockan. Precis. Ja, och då? Någon viss tid då. Och då duger det inte. Att man liksom, det blev inget idag. Nej. Så vi hade ingenting att visa då. Så att, man får ju försöka ha lite... Det låter inte så mycket att lägga ut en sak om dagen. Men jag vet ju, det är ju svårt. Bara uppdatera en hemsida som man gjorde. Mm. Förr i tiden fanns det ju hemsidor som folk var in på. Och då, bara det att hitta en nyhet per dag. Utan att det ska bli allt för tramsigt. Så där, det är ju extremt svårt, måste jag säga. Ja, men man tänker ju ganska mycket på det där. Man vill ju som du säger, det får inte se ut som att det är... Jag kan ju inte säga att eftersom att jag nu lägger ut en bild varje dag. Mm. Jag kör ju inte varje dag på en hel vinter. Nej. Men man försöker ju ändå ha den här mixen att det ska se ut på mer eller mindre som att man... Men blir folk intresserade av dig som person och allt det då tror jag nog folk skulle uppskatta att du
kanske svetsar en grej på skåpen mm-hmm. eller i garaget. Eller ja, men så är det väl också. Lite behind the scenes gör ju ändå. Det tror jag är liksom... Men det har man ju då istället Instastoryn till. Jaha. Den är ju lite mer... Berätta om det. Okej. Instastory, okej. Okay. Vad är det för någonting då? Men då du postar på den så syns den bara i 24 timmar. Jaha. Och då är det ju typ... Då måste du dessutom ta en bild som är tagen från dagen eller ett filmklipp som är taget. Telefonen har väl någon så att den känner. Mm-hmm. Så du kan okay. som inte lägga något gammalt. Okay. Så då blir den mer genuin tycker jag i alla fall. Och då behöver inte det vara samma som du lägger upp på Instagram? Som där. Ibland kanske det blir samma. Men... Ja, ja, men lite. Men det blir väl oftast lite behind the scenes. Som nu när vi har rest så har vi postat vars vi har varit och ja. Snart hemma. Ja. Sådär. Ja, du tar flyget härifrån och åker upp till yes. Kallax eller vad är det ja, med flyget? Ja, precis. Titta vad jag kan. Ja, jag är ensam. Nej, det ska bli skönt att komma hem. Ja, det kan jag tänka mig. Ja. 24 timmars resande i det. Ja, ja, ja men precis. Hem och svetsa. Eller? Ja, det är ja. Konstigt nog så längtar man hem till arbetet. Ja, det gör det. Ja, ja, men det kan jag tänka mig. Så. Ja, men så då håller du igång båda de där. Och så hade du ett Facebook-konto som du gör lite mindre på. Ja, precis. Okej. Vad gjorde ni för någonting i Kanada förutom att bara nöjesåka? Vi fotade till nästa års FXR. Ja, så okay. det var ganska många FXR-ambassadörer som var där. Ja, okej. Okay. Nämn någon. Någon kändis. Levi LaValley. Ja, vilken idol. Brooke Hoyer. Jaha, ja. Sen några sköna andra, lite så här mindre åkare. Men ja. Sådana som folk kanske har lite koll på i alla fall. Ja, ja, ja. Så fanns det lite fotografer och allting och så mm. kört ni hjärnet där bara. Alltså ambassadörer från hela världen. Ja, eller från skoteråkande mm. delar av världen. Precis. Jag kan inte tänka mig att Afrika, där finns det inte så många kanske, eller Asien. Nej. Bara någon då? Ja. Nej, men de var väl från Kanada och USA alla, förutom då jag som blev inbjuden då, från Sverige. Så okay. det var ganska stort. Grymt. Mm. Oj. Ja, men då är det väl bara att du... Har du något råd till den här, min kompis Alfred Ansberg, precis fått vad heter förarbevis för snöskoter? Man undrar, jag vill bli sponsrad. Hur börjar jag? Så, hur gör jag för att komma igång? Men du ska ju göra din grej på något sätt. Alla kan ju inte lägga den där schyssta... Alla har ju inte grejen till att vara i fjällen eller... Nej. Men om du förmedlar din grej och håller den linjen så... Ja. Gör något eget så att säga. Ja, precis. Prova. Inte typ försöka göra det alla andra redan har gjort. Då är det väldigt svårt att slå igenom, tror jag. Som han hade startat My Name is Alfred. Det ja. Hade inte varit riktigt... Ja, men det finns ju några så alltså, det är lite kul att se att man kan influera folk. Ja, men, ja, men det är ju skoj. Ja, men det är du verkligen. Du är ju en som inspirerar framförallt. Ja. Ungdomarna nu så här, så är det ju bara. Ja, men det är roligt. Ja, ja kanon. Hoppas man gör det på rätt sätt. Ja, men det tror jag. Annars hade väl det avspeglat sig i hur många som följer dig om du hade gjort det på fel sätt, eller hur? Ja. Så är det. Ja, ja men det är jättekul att prata med dig. Du ska få hoppa på ett nytt flygplan så du får hem och svetsa. Äntligen. Äntligen, kanon. Åter till studion, tack. Lite att lära av Johan och hans kunskaper om Instagram, lite hur man ska göra sådär. Kanonbra, jätteintressant att prata med honom. Som sagt, jag sitter här i min Volvo L90 och har plogat hejvilt. Pistmaskinerna går för fullt på Esnaberget och vi börjar bli så lite så här klara. Vi kommer vara ett helt gäng med utställare där, massa tävlande, flera olika klasser. Vi har lilla veteran, stora veteran, veteran unlimited, barnskoter unlimited. Vi har proffsklass för herrar och damer och amatörklass för herrar. Det är den största klassen. 60 deltagare i den amatör herr. Sen har vi en rolig liten uppvisningsklass där vi kör med arbetsmaskiner mot varandra. Två stycken på skoten och så först upp för backen. Ja, det... Jag har knappt tid att göra någonting annat än just det här nu. Väldigt stressad och vi vill att allting ska klaffa bra. Vi syns på lördag. Gesnaberget utanför Mora. Några minuter. Syns vi där på lördag. Det börjar första start 11. Hej då! Programmet presenteras av Sledstore. BilletX. Bolt-on Ride Hard.